omkring oss och arbetsmarknaden förändras snabbt. Fackföreningsrörelsen är fantastisk, men den förändras inte riktigt lika snabbt. Det kan man blunda för ett litet tag, men man kan inte blunda för det hur länge som helst. Och på DIK blundar vi inte alls. DIK ska vara en kraft för förändring inom fackföreningsrörelsen och på arbetsmarknaden och ute i samhället. Vi lever i en värld där vi dagligen bombarderas av falska nyheter och alternativa fakta. Och i ljuset av det så lyfte den nationella biblioteksstrategin nyligen biblioteken som en del av totalförsvaret. Smaka på den, hörni. En del av totalförsvaret. Och visst har de rätt. Men faktum är att alla de yrkesgrupper som DIK organiserar är en del av den motståndsrörelse som beväpnad med sina specialkompetenser försvarar oss mot alla möjliga desinformationsattacker. Jag har arkeologer, konservatorer, bibliotekarier, museologer, kommunikatörer, arkivarier, teckenspråkstolkar och alla de andra yrkesgrupper som organiserar sig under DIK-paraplyet bär oumbärliga strån till samhällsstacken. De hittar, bevarar, tillgängliggör och värnar om de sanna berättelserna. De där berättelserna som grundar oss och rotar oss i vår historia. De som skänker oss ett sammanhang. Och de berättelserna som är vår språngbräda in i framtiden. Väven av kommunikation. Den mellan tid och rum, människor emellan. Den är inte bara underhållning och tidsfördriv. Den är fundamental för ett sunt demokratiskt samhälle. Och om man systematiskt monterar ner de sektorer som DIKs medlemmar verkar i, så blir den här väven inte mer än en tunn, tunn gasväv mellan samhället och de som försöker förstöra det. Men om man istället kontinuerligt satsar på de här sektorerna, Då spinns den här väven av Kevlar och vi står rustade mot dem som vill attackera oss. DIKs medlemmar, ni som sitter här, ni gör världen bättre varje dag. Och det är förbundets uppgift, både centralt och lokalt, att göra det arbetet så lätt som möjligt. Och det gör vi genom att förbättra våra medlemmars villkor och arbetsmiljö. Vi gör det genom att se till att grundutbildningarna är bra och att det finns goda möjligheter för fortbildning genom ett helt långt och föränderligt yrkesliv. Vi gör det genom att arbeta för att det ska finnas bra pensioner som man kan leva gott på och ha ett innehållsrikt liv efter arbetslivets slut. Vi gör det genom påverkansarbete. Internt inom fackföreningsrörelsen, externt gentemot beslutsfattare, politiker och allmänhet. Vi gör det genom att stärka det lokalfackliga arbetet. Och vi gör det genom att ständigt våga utmana oss själva och våra invanda sätt att arbeta. Fackföreningsrörelsen har en stolt historia som samhällsförbättrare. Den svenska modellen har tjänat Sverige väl och det har de goda förutsättningar att göra länge än. Men det är ett sorgligt faktum att allt fler väljer att inte alls organisera sig. Och det beror på att vi som rörelse har blivit lite hemmablinda. Vi har blundat för att många inte längre känner sig hemma inom rörelsen. Vi har blundat för att det vi erbjuder inte känns relevant för alla. Och det måste och kan vi göra någonting åt. Och jag vill speciellt lyfta fram två saker. Fackföreningsrörelsen är i skriande behov av mångfald. Det är en fråga om överlevnad. Både för individen, för fackföreningsrörelsen, men också för hela samhället.
Många känner sig inte välkomna i facket. Våra rum är betydligt vitare, straightare och manligare än världen omkring oss. Och med undantag för det där sista så gäller det här i allra högsta grad också DIK. För ganska precis ett år sedan så höjde tiotusentals kvinnor sina röster och berättade om sexuella trakasserier och övergrepp som de utsatts för på jobbet. Många av de kvinnorna är medlemmar i DIK. Några av er sitter säkerligen här. Och till er vill jag verkligen säga tack. Den styrka och det mod som ni visade och alla de insikter som ni gav oss har redan förändrat hur DIK arbetar. Och jag lovar er att vi kommer att fortsätta på den inslagna vägen. Fackföreningsrörelsen var naturligtvis generellt snabb på att ställa arbetsgivarna mot väggen. Men det fanns en hashtag, eller finns en hashtag, som man inte har varit fullt så pigg att prata om. Hashtaggen inte förhandlingsbar gav röst till många kvinnor som utsatts för kränkningar inom ramen för sina fackliga uppdrag. Det duger faktiskt inte. Vi måste våga se bjälken i det egna ögat och ställa precis lika höga krav på oss själva som vi ställer på arbetsgivarna. Det finns dessutom andra grupper. Utlandsfödda, rasifierade, hbtq-personer som jag själv, som bär på liknande skräckhistorier från jobbet eller från fackföreningsrörelsen. Vi vet att de här problemen finns. Vi kan inte sitta och vänta på att det ska komma ännu en hashtag-våg. Vi måste agera nu. Mångfald är inte bara en fråga om överlevnad. Det är en fråga om respekt och anständighet. Fackföreningsrörelsen måste också uppdatera sig till samtiden. Många upplever facket som gammeldags, lite styltigt. Många egenföretagare ser på den fackliga kostymen som de flesta av oss här ser på Flamingo-kvintettens kläder på en vinylskiva från 1972. Nya anställningsformer passar i den svenska modellen som de elaka styvsystrarnas fötter passar i glasskon i H.C. Andersens saga om Askungen. Och skeptikerna har faktiskt inte helt fel. Här finns det ett sunt utrymme för facklig självreflektion, inkludering och innovation. Fackföreningsrörelsen har svårt att hänga med i dagens snabba tempo. Men det tar tid för hangarfartyg att svänga. Men det betyder verkligen inte att rörelsens muskler inte längre behövs. För det gör de i allra högsta grad. Vi måste samarbeta. DIK gör det inom ramen för SACO. Men vi måste samarbeta utifrån våra olika styrkor och inte genom att försöka stöpa oss alla i samma form. För att inte bli frånseglad och förtvina i något bakvatten är den fackliga kolossen helt beroende av att det finns små och medelstora förbund som är snabbfotade och som vågar tänka och testa nytt. Trenden att klumpa ihop sig och bilda större och större fackförbund passar vissa förbund. Och det ger naturligtvis fördelar i den interna positioneringen. Men långsiktigt är jag rädd för att det gör den fackliga soppan ännu mer trögflytande. Det är en trend som inte besvarar frågan om hur vi ska göra facket relevant för existerande och nya medlemmar. Det är en trend som överhuvudtaget inte adresserar den
övergripande stora utmaningar som vi alla har ett gemensamt ansvar för. Att andelen fackligt organiserade minskar år från år. Det är en trend som vittnar om att delar av fackföreningsrörelsen faktiskt har gått på den gamla myten om att det bara är storleken som räknas. Och DIK vet bättre. Vi måste tillsammans få rörelsen att växa. Och det gör vi inte genom att då och då flytta runt existerande medlemmar mellan oss. Det gör vi genom att skapa naturlig tillväxt. Genom verklig medlemsnytta. Bäst föredatumet för massproducerad one size fits all medlemsnytta är kort. Som ett öppnat paket mjölk i slutet på augusti. Verklig medlemsnytta är skräddarsydd efter varje enskild medlemsbehov och håller i ett helt yrkesliv. Det går inte att backa in i framtiden. Fackföreningsrörelsen behöver värderingsdrivna och innovativa spjutspetsar som banar väg framåt. Och DIK ska vara en av dem. 1687 skrev Isaac Newton ner sina rörelselagar. De dikterar all rörelse, även fackföreningsrörelsen. Den första lagen säger att det inte uppstår någon rörelse alls om man inte pytsar in energi. Den andra lagen slår fast att rörelsens storlek är helt beroende på hur mycket energi man pytsar in. Och den tredje lagen konstaterar att varje rörelse alltid kommer att mötas av en motrörelse. Så, kort och gott, ju mer arbete DIK är villig att skicka in i det här, desto större kliv kommer vi att ta framåt. Och när DIK bryter ny mark så kommer det finnas de som försöker hålla oss tillbaka. Men det behöver vi faktiskt inte alls bry oss om. DIKs medlemmar gick med i en rörelse och då är det banne mig förbundets plikt att leverera det. Rörelse. Tack!